Hallå eller? Idag så kommer vi testa god mat för en gångs skull på vår kanal. Vi kommer åka och köpa snabbmat på Max, McDonalds och Burger King. Vi kommer köpa cheeseburgare, nuggets och pommes och testa vilken som är godast. Vi kommer blindtesta dem så att vi inte har våra förutfattade meningar här, utan att vi kommer få ett verkligt svar på vad vi verkligen tycker är godast. Hallå där! Nu sitter vi till bords. Vi kommer testa McDonalds, Burger King och Max cheeseburgare först här. Sen så kommer vi testa nuggets och så sist pommes frites. Vi kommer testa alla samtidigt ihop och se vilken vi tycker är godast av dem. Så vi kommer dra på oss ögonbindeln här, så kommer Niklas duka fram grejerna åt oss. Då kör vi! Ja! Ja man! Gör så här! Nej! UFO-sven. Sådär. Åh, jag har längtat efter detta. Grisla. Ja. Varsågoda. Då var det dags för nugget nummer ett. Jajamän. God. Det är en bra nugget. Jag vet precis vad det är bra. Jag tror jag vet också. Ja, den är riktigt bra. Den här har med ett förut, man säger då. Vad högt betyder mig? Men vi ska se hur den här står sig mot de andra. Då tar vi fram nummer två. Jag har redan mina aningar om den första. Det här är nummer två. Känns ungefär likadant på konsistens och form. Den smakar inte exakt likadant. Det är nästan så att jag blir tveksam nu efter den här. Den var väldigt lik den förra. Den kändes likadan och smakade i stort sett likadan. Ja, nu testar vi den tredje och sista nuggeten. Se om vi kan leva upp till de andra två. Du får faktiskt cheddarosten också, men vi tyckte hittills den första var goda. Det vill jag inte. Den här känns annorlunda. Är tjockare och mindre. Annan form. Kanske lika stor totalt sett. Lite mjukare, lite lösare. Krisp på utsidan. Ja, jag vet vilken det är. Solklart. Smakar helt annorlunda än de andra. Men jag tycker inte om den. Det är den sämsta enligt mig. Ja. Det här är Max. Och den var sämst. Den innan var Burger King. Den var näst bäst. Och först hade vi McDonalds som är den bästa. Och den här smakar exakt som någon frys Max. Nej, som man kan köpa på Ica, så den känner man igen direkt. Jag håller med dig, jag tror det är exakt samma sak. Att det var den senaste, nu var Max Burger King och så McDonalds först. Jag håller med också om att McDonalds var godast, Burger King var näst bäst och Max var sämst. Helt klart. Då kan jag meddela att ni har fel. Ja, hade vi fel? På Max och Burger King. Nej, vad säger jag? McDonalds och Burger King. Åh oh, fan. Jag sa att det blev lite tveksam när vi började käka den andra där. Så, Tommy börjar med en direkt. Ja, då är det också pommes frites som jag har listat om tydligen. Här har vi den. Okej, nu var detta är. Det vet precis. Den här är inte god. Det är riktigt dålig. En etta, toppen. Ja, jag håller med. Inte något salt nästan. Bara degig, tjock. Ja, tjock, degig, krump. Det är som potatismos som har stått och röknat i 7 veckor. Det är riktigt dåligt. Ta bort dem. De behöver inte ha mer. Nej. Jag skulle nog ha. Då vi nästa. Jag tror att vi båda vet vad det förra var. Ja. Mycket väl. Det ska vi veta, tror jag. Jag tror jag vet. Jag tror också det. Man har ätit rätt mycket på de här kvällarna. Jag äter ju snabbmat varje vecka åtminstone. Jag har inte så mycket på Max som det är. Men de är rätt goda. Jag är inte säker alltså. Är du inte säker? Nej, jag är inte det. Jag är 100. Jag tycker de är goda. 100%. De här är ju bättre än den första, eller? Det är så mycket kan jag säga. Ja, fina. Vi testar väl den tredje då. Bara se. Jag tror att jag kommer vara säker efter att jag har testat den. Goda. Kan du ju redan med händerna innan ställt ner den? Ja. Ja. Okej, jag är säker. Ja.
Det här är McDonalds. Ja, det var matt emellan. Burger King var den första. Oh. Och jag tycker ju att McDonalds är de godaste. Ja, men. Max är näst godast. Burger King är sämst. Ja, det håller jag absolut med. Så att, Burger King är riktigt dåliga. Om jag har gissat rätt här. Har vi det, Köpan? Vad var ni sa nu? McDonalds sist, Burger King först. Stämmer helt riktigt. Ja. Om det stämmer, vilket det gjorde, så tycker jag då att Burger King istället för som de var på nuggetsen bäst, så var de sämst här istället. Ja, det var de verkligen. Nej då, jag var sugen på lite burgare. Det ska vi då. Jag tycker ju normalt sett att Burger Kings burgare är godare än McDonalds. Men att man måste få den här pommesen gör att det inte är värt att åka till Burger King ändå. Trots detta. Kan vi börja med den? Varsågoda. Ska vi börja med den början? Okej. Okay. Okay. Jag känner redan på doften vad det är för början. Jag har ätit för mycket slabbmat. Ja, jag vet vad det är. Mm. Därför inte. Jag också. Det är inget bra. Nej, det är inte jättegott. Den här har man förätit sig på i livet. Ja, det är inte alls bra faktiskt. Men den kan vi hoppa. Mm. Tar vi nästa. Ja, tack. Jag vet vad det är, men det är ju inte så jävla gott heller. Nej. Den är godare, det är det. Men kylsburgare är ju inte det roligaste de har på de här ställena. Men den är i alla fall bättre än den första. Ja. Tror jag ganska säkert vilken det är modell det var också. Tar vi den sista. Nu kör vi den sista, ja. Nu kan vi ta oss den i glaset. Nu vet ju att den här kommer vara godast. Ja, men som kommer nu, vet du vad som kommer. Ja, men det avslöjar sig lite med att det är sallad och sås på. Mm. Det är därför jag visste att den håller kvar. Och vilken del. Och den här är ju helt klart vinnaren. Mm. Mycket, mycket godare än de andra. Oj. Om du vill välja detta istället för Burger King, då får du lägga en krona mer. Mm. Och den kronan får man mycket för. Mm. Däremot skillnaden mellan Burger King och McDonalds är inte så jävla stor, så det är de 5 kronorna vet jag inte vad de gör med Burger King. Nej, så det här är ju Max då. Oh. Det förra var Burger King, första var McDonalds. Oh. Och McDonalds kostar ju en 10, så det är ju billigt. Burger King kostar 15 spänn, vilket är ganska dyrt. För vad man får i alla fall. Ja. Det man får ju bara dynga, det här kostar 16 och den är ju god liksom. Mm. Det är så skillnad. Den är inte så stor, men den är riktigt god. Ja, jag tar av mig nu. Ja. Vilken restaurang tycker ni är godast den? Av alla tre, totalt sett? Totalt sett är det svårt. Mm. För och nackdelar med allt som sagt. Det, grejen är att burgarna är godast. Ska man köpa en meny så vill jag inte göra det på Burger King, för då får man de här jävla pommesen och de är hemska. Ja. Så ska man bara köpa en burgare så kan jag tycka att Burger King är värd att åka till. Men jag tror att helheten så för mig vinner nog fortfarande McDonalds. Jag tycker de har goda pommes och de har deras sån här vad heter det, selection-varianter är riktigt goda. Mm, de kan vara bra ibland. Men för mig är det Max som vinner. Och de har goda pommes och riktigt bra burgare. Men det var väl ungefär som vi trodde innan. Vi har ju som sagt ätit väldigt mycket skräpmat i våra dagar. Så att det var inga stora chockar idag, man visste vad allt var och nästan så fort man rörde vid det. Eller luktade på det som för dig. Ja. Men det var ganska enkelt och det var ungefär vad man trodde. Ja. Men det var gott. Det var en av de godaste videorna vi gjort. Ja, vi brukar ju inte äta goda grejer på den här kanalen. Så det var lite kul för en omvittnings skull. Mm, det var bra. Men vill ni se fler videor från oss så prenumerera gärna på kanalen, för vi kommer släppa en ny video varje vecka. Mm. Och så ska man trycka tumme upp och kommentera något roligt. Så ses vi snart igen. Det gör vi. Ha det gött. Hej då.